Allt det du ser här, det är faktiskt traktorer, eller motorredskap som det heter på fackspråk. De kallas för EPA-traktorer och för A-traktorer, men de kan se väldigt olika ut. Allt ifrån en ombyggd Volvo Duett till en stor Scania-lastbil med lyftkran där bak. Men de har alla en sak gemensamt. De körs av ungdomar som kanske bara är 15, 16 eller 17 år. För att klara ut vad som gäller för regler för de här fordonen och för förarna så har tagit hjälp av Mats Molander på Trafiksäkerhetsverket i Karlstad. Och vi ska börja med att få reda på vad som gäller för bestämmelser för att få köra de här fordonen. Ja, för att köra traktor så räcker det att man har antingen traktorkort eller också körkort av något slag. Och det som man får tidigast är ju körkort för lätt motorcykel. Traktorkort, hur får man det då? Det är genom ett teoriprov. Så ska man normalt vara fylld av 16 år, men föreligger särskilda skäl kan man få det redan 15 års ålder. Kan du berätta kort hur det började med EPA-traktorer? Det är en rätt gammal historia. Redan under början av andra världskriget så var på det ont om både dragare och dragfordon inom jordbruket. Och då införde man denna särskilda bestämmelse som gjorde att man kunde bygga om bilar till dragfordon. Och då var det tre krav som ställdes här. För det första att man tog bort fjädrarna för bakaxeln. För det andra att axelavståndet inte fick överstiga 225 cm. Och för det tredje att man ändrade utvecklingen på sådant sätt att när motorn gör 10 varv så får bakaxeln göra högst ett varv. Och då fick man ett fordon som i stort sett kunde framföras med cirka 30 km hastighet. Det här, det är ju en A-traktor det. Men jag har sett såna här stora, riktigt stora, flera ton tunga lastbilar. Ja. Vad är det för bestämmelser som gäller för dem då? Det är ju bilar som är ombyggda enligt de, vad ska jag säga, normala bestämmelserna. I detta fall ett fordonskungörelsens bestämmelser. Och det innebär att de ska vara konstruerade dels som dragfordon och dels så att hastigheten inte överstiger 30 km i timmen. Och endast med svårighet kan ökas till högre hastighet. Och denna här omändringen, den sker i första hand genom att man spärrar ett antal växlar. Och när det gäller ett dieseldrivet fordon så är det bara växellådan man får manipulera med. När det gäller bensindrivna fordon så kan man i viss mån även strypa motorns varvtal. Jag måste fråga dig, vad tycker du om det här? Stora, tunga traktorer, alltså ombyggda lastbilar. Flera hundra hästkrafter under huven. Vad tycker du om dem i trafiken? Ja, i trafiken så är det nog väldigt diskutabelt och här får vi vakta att det är ju många gånger 15-åringar som får framföra dem och dessa höga vikter, det kan ju komma upp i 10 ton och mer, är väl diskutabelt i och för sig. Samtidigt så kanske det är rätt trevligt att ungdomen ägnar sig åt sån här hobby. Ja visst kan man ifrågasätta om det är rätt att sätta en bil med oerhörd motorstyrka i händerna på en 15-åring. Och det har också hänt mycket svåra olyckor med de här traktorerna, det får vi inte glömma bort. Men en sak är i alla fall helt klar. De här ungdomarna, de har lagt ner ett jättearbete på sina traktorer. Det här är Peter Erikssons EPA-traktor. Och vi ska fråga honom varför han började åka EPA. Jo, för jag tycker det är bättre än att åka motorcykel, för det är för farligt. Så det är ett roligt intresse. Du måste ha lagt ner många timmar på den där. Ja, cirka 150 timmar. Har det kostat mycket också? Ja, det har kostat mycket. Men jag har fått jobba ihop pengarna och mamma och pappa har hjälpt mig lite också. Wow.